var då jag förstod att allt jag behövde göra var att koppla på skärmen. Tap-tap-tap. Och en blinkning så här, så får jag vad som helst. Det handlar blott om skärm. Jag vet exakt vad som krävs för att få god mat och att hålla mig varm. Jag var nere för räkning, inget var bra. När jag blinkade till och luxen brett, då fick jag vad jag ville ha. I hög fart tar min plats på scenen. Ja, det är min själv såklart. Jag håller stenkoll på lilla mig. Jag klarar mig själv, en redig tjej. Med ett tippetapp-tapp och blickning så här. Jag tjusar så det susar och banar väg